Eller så gör man varje gång det är korkiga. Vänder på skriven en gång. Eller så. Färden på andra. Ja. När det blir riktigt snabbt så får vi köra kanske ett par gånger. Två, tre gånger. Killarna skriver upp kanske fler. Hej du. Hallå för dig. God morgon. Marco Åhning. Så. Jag vet inte först om han kommer. Nej, för när jag bokade typ en månad innan så bara, men det finns fanns just där. Han var de som hade av sig till mig på Instagram typ. De gubbarna som jobbar där. Han bara, det. Större tid med skridskåkningen i sommar. Hur kommer det så att du gjorde det? Nej, men det är något man får jobba på hela tiden. Man märker att spelet går snabbare för varje år egentligen. Så det är en stor del att liksom kunna hänga med. Om jag kan jobba på min skridskåkning lite mer den här sommaren och kanske vara 1% snabbare, då kan jag hänga med bättre och kanske göra några fler poäng och få en bättre karriär. Ja, absolut. Du byter konferens nu. Från västra till östra. Känns ja. Det? Det ska bli roligt. Det är lite mer offensiv hockey på den sidan. Jag har ju spelat ganska mycket ganska defensiva lag under åren. Det ska bli kul att få vara med och spela lite mer offensiva lag när det går lite snabbare och lite mer. Det är kanske lite mer chansspel men också lite roligare. Så blir mer poäng då? Ja, vi får se. Hoppas det. Vad sköna skridskorna är. Alltså det? Ja, det var ganska bra. Ja, det måste vara det. Jämför den här träningen med den träning du hade när du var yngre? Det är mycket mer detaljerat, om man ska säga. Mycket mer fokuserat och det är liksom... När jag tränade så var det inte liksom... Det var bara mer övningar. Jag kommer ihåg att körde cirklarna som uppvärmning liksom. Nu använder man ju liksom en helt annan teknik och liksom... Mer fokus på liksom skridskåkningen generellt. Inte bara åka snabbt. Vad är du på med skridskåkning nu, Colin? Dina absoluta styrkor på isen, vad är det tycker du själv? Väldigt placeringssäker. Bra spelförståelse. Ligger ofta rätt. Smart defensiven. Gillar att ligga i vägen och förstöra lite. Ta bort så mycket tid och plats som möjligt från killarna liksom. Men bara egentligen spelförståelse skulle jag säga. Har tagit mig till nästa nivå. Vilken räddning! En typisk vecka i NHL, hur ser den ut med träning och match? Ja, vanligtvis har vi tre matcher i veckan och så en ledig dag egentligen. Så det är tre matcher och kanske två träningar och sen är det resor och sånt också. Så det är ofta man vaknar på morgonen så tränar man snabbt och så är det match på kvällen. Liksom, spelar den matchen så kanske du flyger på kvällen till nästa destination liksom, och så är du där. Landa, träna klockan 1 på dagen ungefär, käka middag och så. Så det är matchdagen efter igen. Så det är liksom en annan dag hela tiden. Så man har liksom aldrig... Orkar du behålla det du har lagt upp på sommar? Alltså orkar du behålla det under vintern? I och med att det är så mycket resdagar, så mycket mellanträningar och så vidare. Ja, det är anledningen till att man kör så hårt just nu på sommaren. För att du ska kunna orka de här 82 matcherna på... Jag tror de har sagt att säsongen är 186 dagar. Så om du ska orka det liksom, så gäller det att du tränar för sommaren så att du orkar. Och sen... Det är svårt att träna så hårt menar du under säsongen? Ja, man bibehåller egentligen bara. Och även liksom, i isträningarna, det kanske är 45 minuter max. Nöta lite spelmoment och sådana grejer. Så det är väldigt viktigt att man kör på sommaren och får in de här liksom, detaljerna. Och du sätter skridskoåkning och alla sådana grejer. Så får man ha med sig under året liksom. För när väl säsongen drar igång med laget så tänker man inte på det. Då handlar det bara om att vinna matcher hela tiden. Ja, fint där då! Ja! Backen tog pucken! Mycket ungdomar är på isen nu. Ja. Som tittar på NHL varje vecka. Det är en absolut tuffaste forwarden, eller de tuffaste forwarden med NHL. Det är svårt att säga faktiskt. Det är så många bra i varje lag. Uppenbarligen är McDavid är jättebra liksom. Crosby jag har fingrat upp mig på läktaren en gång. Ovechkin samma sak, men alltså, Ovechkin är ju mer skott så vi vet inte mer vad du får av honom. Och de här andra centrarna som är svåra, alltså Kopitar med liksom... Du vet, man vet inte riktigt vad man får av honom. Alltså han är så duktig på allting så att han kan göra vad som helst. Han kan finta, han kan gå runt. Alltså, det finns så mycket möjligheter med de här killarna att det är svårt att försvara. Och det gör det väldigt svårt att försvara för du vill ligga så nära som möjligt. Och sen så ligger du nära McDavid vid blå linjen. Så är han förbi dig nere sen.
Så man måste spela alla killar på olika sätt egentligen. Men just Cooper har jag väldigt imponerad av. Bara se han i träning varje dag och liksom, vi hade många tuffa matcher förra året när han bara la hela laget på ryggen och bara körde liksom. Det är fräckt att se de här killarna att de orkar prestera 82 matcher liksom hela året. Och så trycker de in 1-2 poäng och så vinner de matchen och så är det, ja, därför han tjänar 10 miljoner också. Men det finns så många bra killar, alltså varje lag har... Är det någon du förra att möta som du känner han är ett övertag på han? Övertag på honom. Någon som har gillat att möta, det har varit Koivonen. Jag spelade mot han, vi mötte han 3 matcher nu, jag har ju mött han innan, ni spelat med han i Minnesota. Ja. Det var kul att möta han, jag körde på han några gånger och han gormade alltid på mig på finska några gånger. Så det var ganska roligt att spela mot sådana killar man känner och så känner man att man får lite ett övertag på dem. Och liksom sätta han i sargen några gånger och så... Det är klart, du vet vad han är duktig på också och kan ja. Kanske tjuva lite i vissa och vad han vill göra. Ja, precis. Ja, det är härligt. Gjorde du några snygga räddningar där? Ja, det är roligt. Tror jag sätter det här. Ska vi köra en tävling? Vi brukar alltid göra den här. Så står du så här med alla puckar så gör du bara så här. Ska man lägga i den. Den som får in mest. Snyggt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,